Hallå folket och välkomna! Idag ska vi göra chips i stekpannan. Steg ett är att man tar fram, ja, förutom stekpannan då, är ju såklart en liten skärbräda som vi lägger. Ja, den kan få ligga här. Och steg nummer två är att man öppnar kylen och man tar fram lite potäter, ut då, men ut, sådär, vi tar två stycken, jag ska bara visa liksom hur man gör. Två potäter kommer man inte så långt med ifall man ska ha en så här riktig så här chipskväll, men jag tänker att jag bara ska visa hur man gör. Nästa sak som man behöver är, inte kola, man behöver smör. Har jag inget, vad fan? Margarin. Fan. Det får duga. Men förutom smör, eller ja, margarin, så behöver man olja. Och jag för min del tar en sån här rapsolja. Det ska vara neutral olja så att ni vet. Och rapsolja är neutral. Men man behöver lite kryddor också. Och egentligen så kan du få krydda dina chips precis hur du vill. Men jag tänker att jag ska krydda med salt och gärna lite vitpeppar. Det som jag rekommenderar är egentligen en mandolin. För mandolin är fruktansvärt bra. Har man ingen mandolin hemma så funkar det lika bra med en kökskniv. Eller osthyvel. För man vill ha tunna skivor. Alltså visst, är du bra på att skära tunna skivor med en kökskniv så för all del. Du måste fan ta fram osthyveln först här. Så ja. Nu är det fulländat. Yippee-ki-yay, motherfucker. Jag tänker att vi kan börja med att värma upp stekpannan. Vi har i lite, vänta, måste fan öppna den här. Så ja. Vi har i lite rapsolja. Så där ja. Och vi har även i en liten klick av margarin, ja det skulle vara smör egentligen, vilket, ah fan, jag måste ha två händer här, den här var ju fan helt jävla oöppnad. Kom igen, bryt upp dig, så ja. Vi har i en liten klick av margarin, så där, bara för att det ska få in lite mera smak tycker jag. Sen så fort själva margarinet har smält och då har fått lite värme så har vi salt och vitpeppar, för alltså visst, man kan ju salta det här, alltså krydda potatis eller ja, chipsen efteråt, men jag tycker att det blir mycket smidigare att ha i själva kryddningen direkt i stekpannan, för då åker själva smakerna direkt in i chipsen. Så nu går vi rakt in på chipsen, höll jag på att säga. Potatisen ska skivas nu medan pannan håller på att värmas upp. Jag ska inte skala potatisen, för det här ger ju, alltså skalet ger lite extra smak. Det var ju helt jävla onödigt för mig att ta fram skärbrädan, kom jag på, för att jag använder inte, alltså jag använder osthyvel, jag använder det liksom inte någon kniv här. Fan, vart det extra disk helt i onödan. Pannan är varm så att det är väl dags för mig att ta in lite salt och peppar. Jag tar en lite gröna så här. Lala, sexigt. Jävlar. Jag spiller över hela jävla bänken, eller vad fan säger jag. Sen är väl lite peppar, så där ja. Sen så gör vi så här. Eller ja, skitsamma, vi lägger i potatisen på direkten. Man ska lägga i dem en och en så här. Och lägg dem gärna emot dig. Eller vad fan säger jag, ifrån dig. Lägg dem inte emot dig, liksom. Och ingen ska ligga ovanpå någon annan. Jag kom på en sak till här. Man behöver hushållspapper och även en sån här liten tång här. Så nu måste jag agera ganska fort här. Med tanke på att de här blir klara ganska fort. Nu ska vi se här. Vart har jag tång? Här har jag en tång. Så där är jag. Det är väl dags att vända på dem redan, tror jag. Men för helvete, så, men för fan. Den här tången är inte så bra, så jag har en annan tång här. Som är lite bättre, men den här är egentligen till för, fuck me. Den här är bättre, nu ska vi se här.
Ja. Vänta lite här. Ja, de kan ligga några, alltså det kan ligga en liten stund till. De krymper som ni ser här, den var ju full från början. Nu har de krympt. Och här är hushållspapper. Och här ska jag lägga chipset ovanpå sen så att de liksom torkar. Så ni kan lägga på de här andra som ligger här under tiden. Sådär. Kan lägga på en till också. Men inte ovanpå varandra, sådär. Ska se om det är dags att vända på. Ja, jag kan börja vända på dem. Och jag har som sagt redan kryddat mina chips. Jag vill ha lättsaltade chips, så att om man är osäker på själva kryddningen så kan man ju liksom bara ta upp en chips och provsmaka på. Om man vill. Nu ska vi se här. Den här kan jag lägga på också. Jävlar, de ser ganska fina ut ändå tycker jag. Det gör, och sen så gör det inget om de blir, vet du, som den här. Den här är ganska gyllenbrun tycker jag. Men det är ju liksom inget fel med det. Nu är allting klart här. Jävlar, oj. Så det som man ska göra nu är att låta de här chipsen ligga och vila här en stund tills att de liksom har torkat. Okej, då är chipsen klara. Så här ser de ut. Jag hoppas att de... syns det förresten? Jag hoppas att de smakar gott. Det är faktiskt första gången som jag gör i stekpannan. Jag har gjort det i djungeln förut. Men jag hoppas att... Alltså jag hade en tanke om att det skulle kunna gå i stekpannan. Men de ser faktiskt... Det ser fan ut som chips tycker jag. Ja, fan, det smakar ju som chips också. Det smakar ju fan som chips. What the fuck? Det smakar chips. Herregud. Jag har lyckats. Vet ni hur lång tid det tog för det här att torka? Ungefär 5-10 minuter. Så hade de helt svalnat. Jag tror att man kanske behöver, ja men, cirka 10 minuter. För de här är ju fortfarande lite det är lite olja kvar på de här. Och de är vissa är fortfarande lite mjuka känner jag. Men de smakar faktiskt som chips. Alltså riktiga chips. Det här var allt för den här videon. Jag hoppas att ni tycker om det här, så hörs vi när vi hörs. Hej då!